Programmet presenteras av Articat, Kubik, Poker och Ansälen och hotellet vid fjället. Yes, bra! Men då så, då är vi tillbaka från våran snowshoot i West Yellowstone. Vi har haft en vecka på oss att återhämta oss lite. Vi har lämnat en tidning på tryck, sista för säsongen. Ja, vad ska vi säga mer om det då? Jag ska göra lite reklam. Den 24-26, alltså en fredag till en söndag, då har vi ett arrangemang i Sälen, eller utanför Sälen, som heter Transtrand, lilla stället där. Där vid hotellet vid fjället, där har vi som ett evenemang som kallas för Poker Run Sälen. Där vi helt enkelt träffas allihopa, ut och åker skoter på ledsystemet där för att helt enkelt svara på lite frågesport. Och sedermera få ett spelkort vid varje station. Sitter man då i 5 stationer får man då en hand, så ska vi spela poker på kvällen. Det är bara som en liten ursäkt egentligen för att vi ska få träffas, ha afterskoter. Sluta ganska tidigt åka skoter, tror jag. Kanske vid 3-tiden sådär. Hoppa solen skiner, så grillar vi korv och dricker öl. Det är det som är själva prylen också. Kommer man på fredagen, får middag, frukost på lördag morgon, hela evenemanget, lunch ute på fjället, middag på kvällen och så frukost på söndagen. Sen får man åka hem. Eller så väljer man att komma dit kanske bara över lördagen. Och vill vi inte bo så finns det ett paket för det. Allt det här, all info om det här finns på snowrider.se. Pokeransälen, sök på det. Bara titta på det, det är mitt på framsidan där. Ja, och sen så anmäler ni er. Finns platser kvar. Första året egentligen vi kör det här. Vi har kört det för länge sedan, men nu tar vi nya tag och gör lite roliga saker nu när coronan är slut och sådär. Kommer det bli en skittrevlig helg. Sälen är ju stället att vara på. Det är ju väldigt mysigt där uppe på alla sätt och vis. Så det är nya ägare på hotellet vid fjället. Och de har gjort massa nya grepp och det är läge för er att kolla in stället igen då. Ni som har varit där kanske under åren då. Men nu är det nytt gäng. Så det är Jeanette och Aaron som har det där. Riktigt trevligt. Då kan vi synas där. Gå in på snorre.se. Yes, bra! Nu då? Nu ska vi träffa en äldre man från Östersund som vi träffade i West Yellowstone. Passa på att lyssna vad denna gamla gubbe säger. Det är om ett litet tag är kanske Neil, så då är ingen som förstår vad han säger. Men än så länge är han skarp som en morakniv och vi ska få reda på allt om nya Articats Catalyst. Ska vi träffa Janne Flemström från Articat i Sverige då? Ska vi klippa dit, Mattias? Jajamän. Från ett soligt Orsa i mitten på mars till ett... Kanske det var soligt också, va? Vi får väl se. Jag kommer inte ihåg. Vi klipper dit, får vi se. West Yellowstone i alla fall. Vi klipper dit. Nu står vi här igen, eller hur? Ja, äntligen. Äntligen. Alltså, så många gånger vi har stått här tillsammans. Men nu var det några år sedan sist. Ja, när var vi här senast? 18-19 kanske. Ja. Tiden går fort och du blir äldre för varje gång. Inte mycket. Nej, men lite grann i alla fall. Du blir längre. Ja, men nu då? Äntligen! Ja, men äntligen så har vi det här nu som du har frågat efter. Jajamensan. Och jag tänkte att vi skulle titta igenom den här. Det här är Riot 146. Jag tänkte att vi går igenom och tittar på vad det är som gör att det här är det här nya katalyst. Och det här är helt nytt. Det här är nytt. Allting är nytt. Ja. Och du har en Riot, du har en M och du har en Z här. Ja. Vad du vill göra, men om vi håller oss till ska vi säga, plattformen och vad det är som gör ja. Plattformen. Och Riot är den mittemellan maskin, om man säger, mellan led och lösning. Och M det är lösnemaskinen och Z är det man bara dundrar led. Det är led och spak. Det skiljer på spårvind och på mattlängd och så vidare. Men jag tänker fortfarande att vi håller oss till plattformen. Absolut. Och vi kanske pratar detaljer. Ja. Allt är nytt. Det börjat från ett helt blankt papper och någon frågar oss hur länge har den här varit under utveckling? Och vi svarar 60 år.
För det här är ju frukten av hur länge egentligen som Martin hade gjort den här skotaren. Ja. Det här är det man har lärt sig efter 60 år. Man kan säga att när du var i 10-årsåldern, det var då man drog igång. Ja, alltså. Helt riktigt. Ja, jag vet inte, ja. Men du har ju delar. Om vi tar bara att ha en glidbåge till exempel, det är ju en sak som Martin kom med någon gång för på 60-talet. Ja. Som har haft kvar hela tiden. Ja. Han har en Wishbone, han har ett AWS framvagn här. Där kom den med på Browder, som nu har tagit tillbaka namnet och så vidare. Det är förfinat och utvecklat, men det är delar i hela kedjan som man kommer ihop här och på nytt. Jag tänkte att det faktiskt ska ta, jag börjar med att visa hur enkelt det är att klä av. Absolut. Men vi kan se mera detaljer i det. Ja. Du tar av sidkåpor, du tar av huvud, du tar av dyna utan verktyg. Servicearbetet. Ja. Jag börjar med att ta av sidkåporna. Då har vi tre stycken sådana här kvartslås som vi öppnar. En, två. Och jag har ett tredje här nere. Det är lika på andra sidan. Och så lyfter jag bort kåporna. Så här. Sedan någon sida. Jag gör lika på andra sidan. Då har vi tagit bort sidkåporna. Då delar jag på huvudkablaget här under. Så vi kan plocka bort huven. Sitter högt och torrt till här. Där. Så. Och så har jag två stycken sådana här kvartslås. Och så har jag ett lås längst fram. Som jag vrider. Och så lyfter jag huvudet upp. Nu kan jag lyfta bort. Så. Så kan vi... Är det särskilt där? Ja, vi kan titta i huvudet. Direkt där. Så har vi skapat utrymme för en reservrem här. Högt åt det igen, torrt och varmt till. Och så har vi större delen av insugningssystemet i huven. Med en enkel metod att sätta ihop och täta när vi sätter tillbaka huven. Vi börjar med att titta på vart motorn sitter. Så har motorn kommit ner längre och längre bak. Det handlar om att centralisera massan. Så motorn har kommit ner så långt det bara går. Och vi har ju en motor där var avgas. Insug på samma sida. Som gör att vi kan ha en, det vi kallar en leanback. Att den lutar tillbaka lite grann. Så den ligger så långt ner och långt bak vi bara kan mot tunneln. Vi kan titta på bränsletanken samtidigt. Det har att göra med den här centraliserade massan. Då tar jag bort dynan så vi får se hur det ser ut. Så enkelt. Så tar vi batteriet längst bak. Och så har vi tanken här. En ganska kort tank. Och det är också för att centralisera massan på maskinen. Du får så mycket massa du kan egentligen mellan benen när du står och kör, mellan fötterna. Och det blir balans i maskinen, och det är det jag också har känt när jag var ute och åker. Att den blir ganska neutral, eller maskin blir neutral när ni åker. Programmet presenteras av Articat Kubik Poker Run Sälen och hotellet vid fjället. Och Beltrive på alla maskiner. Ja, jag vet. Alla maskiner. Ja, vi kollar vad det är på den här sidan. Ja. Alla katalyst kommer med Beltrive. Och den är öppen på det här viset. Skulle man behöva göra någonting här så är det enkelt att göra eftersom att du inte har någon kåpa över. Oljetanken är flyttad hit upp.
Det betyder att man också har tjänat lite bredd på maskin. Maskinen är gjord hela tiden för att karossen ska bli mindre, smalare, kortare, så att man får en upplevelse av en mindre maskin och samtidigt lättare. Det har ingen sträckare på den här veldriven, utan sträckningen sker genom att flytta det övre lagret i en excenter. Aha, okay. Så att man kan, om man har olika drivningar till exempel, så justerar man genom att vrida på excenten här uppe. Är det möjligt att byta den här remmen i fält? Ja. Eller är det någon större manöver för att göra det? Nej, det är det inte. Det är ju huvudsaken att du får lös. Ja, nu brukar inte det vara något problem med de här remmarna. De brukar ju sällan gå sönder. Men jag tänkte om det skulle vara akut om man är uppe till fjäll, ja, så har en reservrem. Ja, nej. Det gör, skulle du behöva, så gör du det i fält. Ja. Absolut. Ja. Absolut. Du vet ju att den här är bra skyddad. Det som kan förstöra det här, det är om du får in snö. Ja, okej. Okay. Vilket jag har sett på tidigare Den här är bra skyddad, så att vi får helt enkelt in någon snö, någonting som stör. Fördelen med en Beltra är att det går tystare, det går lättare och det är lättare. Ja, vi har ju en gammal hardcore som har gjort det här. Ja. Och är det någonting som har gjort den maskinen snabbare och lättare? Ja. Så här, den lilla prylen, att ja, det slipper vara en kedja där, ja, det är magiskt. Ja, du känner bara då rullar efter snö. Så absolut. Så du upplever det. Så det var vad vi har på den här sidan. Oljetanken uppflyttad på andra sidan. Så har vi naturligtvis vår egen adaptkoppling, vår egen variator. Det här är den typen som har ett lager i botten, alltså ett tomgångslager, så du behöver aldrig bekymra dig över. Som en fyrhjuling ungefär? Ja, ja. Du behöver aldrig fundera och hålla efter remsvändningen, utan det sköter sig själv hela tiden. Och här då ser vi att vi har blivit betydligt magrade. Vi ligger ganska nära variatorsystemet, men det är jämfört med en liten kropp. Servicepunkter du behöver komma åt, vatten, olja och så vidare, det hittar du ju väldigt enkelt här under. Ja. Och du når dem utan att ta bort huven. Men framförallt att kunna plocka av sidokåpor och framförallt huven utan verktyg är ju ett lyft. Ja, det är, ja, men det är. Som en enkel sak som att kunna byta tändstift på ett enkelt sätt. Ja. Ja. Vi hade ju tidigare en skruv längst fram, men nu är det ersatt med det där låset. Ja. Tunneln är ju ett stycke. Tidigare hade den flera bitar, nu är den ett stycke. Vad har vi mer? Vi har de här fästena till exempel här bak. Det här är ju fästen för tillbehör. Alltså olika om du vill ha en dyna, du vill ha en dunk, du vill ha en väska. Så finns de här fästena i maskin redan. Och så har ni motsvarande i sortimentet, ja, så att man kan klicka dit. Ja, så att du klickar dit dem på ett enkelt sätt och de sitter. Och även en dubbeldyna finns ju att sätta här. Batteri hade vi pratat om, sitter enkelt till om du vill kolla på det. Ja. Bordstegna är värd att nämna. Det är lite speciellt. Jag flyttar kåpan här. Bordstegna på den här är gjord av komposit. Och det betyder att du kan, om du skulle misslyckas med dem, kan du byta ut dem. Om du skulle köra på någonting, bli påkörd eller så är de bytbara. Ja. Och det gör du väldigt enkelt. De är skruvade. Så det är bara den här yttre stången som är i aluminium och det resten, det är emellan där, ja, det är komposit. Det här är komposit. Aha, okej. Okay. Långfibrig kolfiber är vad det används eller vad det kallas. Ja. Även den här yttre, om du skulle ha en olycka, så är yttre rör. Okej. Okay. Och då har du de här vi har dem i olika utföranden och var även ett aluminiumfotsteg för den som skulle vilja ha det. Ja. Och om man skulle vilja lacka den till exempel, då går ju inte att lacka plast. Absolut, okej. Okay. Så det finns ett aluminiumuppsätt Och sen beroende sen på om det här är en Z, en Riot eller en M-modell då, så är det lite olika bredder och längder. Ja, men på vågen. Är det en M, då är ju fotstegen lite smalare. Ja. Är det en Riot som det här, då har vi lite bredare fotsteg. Ja. Lika på Z här. Nylan naturligtvis ny och det är lite motorcykelstyrk kan faktiskt, man sätter fast den och så storleken på den. Och är det någonting som jag tycker alla tillverkare är duktiga på, det är att döda eftermarknaden.
Ja. Det är inte mycket som man kan göra och köpa till en sån här maskin nu. Nu är ju färdigkittad från första början. Ja, mycket är det här. Man har också möjligheten att sätta dit bra grejer som passar och som är gjort för den här maskin. Absolut. Så att det harmonerar, det är ju en sak vi har velat komma till. Vi har hört mycket positivt om det. Vi har ju själv kört flera olika varianter och det är superbra chassi och stomme liksom för att bygga vidare. Vi kanske inte ska prata så mycket om vad som komma skall, men vi i alla fall pratar med flera tekniker som säger att en större motor är på gång i alla fall. Ja, men det har vi varit. Och en större än 800 kubik. En större än 800, det är ja. Det. 600 som sitter här, det är ju det passerades på den 600 som vi fick 14. När den kom då med den här insprutningsmodellen vi har och så vidare. Så att det är den som sitter i botten, den har ny V-axel. Den har ett nytt insprutningssystem som är mer exakt så att vi kan få den att gå renare, bättre, effektivare. Ja. Lika huvudstyr avgångsportarna gör det med ett mer precis här. Allt det där är hämtat från 800. Ja. Och hur mycket beröm för motorn för övrigt? Ja, men det är absolut. Så att den här har ju blivit fått en utveckling som har skett på 800. Det är ju helheten av det här, hur det är variatorsystem, belt drive och så vidare. Och det känns som det går lätt, det går, det hör ihop. Ja. Det är väl närmast det man kan säga. Så det var väl där vi var. Jag har så mycket mer om vi tar oss en snabb tid. Ja, nej, det är jättebra. Mm. Då får vi se vad färger och lite olika så här saker kommer vi visa. Vi har väl ganska klart med det va? Ja, ja men det har vi. Vi vet mycket väl nu vad vi ska. Det här är en modell som kommer. Ja. Den här färgen. Absolut. För jag tycker du sköter det bra. Det känns som du jobbar med det här. Ja, det känns som jag håller på med det här. Ja, precis. Ja, absolut. Ja, men vi har ju varit här många år. Eller hur? Och nästa år kanske också har jag hört att det pratas om. Ja, men det blir... Vilken grej i så fall. Då blir det nya grejer. Kul. Ja, men roligt. Ja, det är bra. Ja, vad bra. Tack så mycket. Jag hade ingen hand på mig där. Tack så mycket. Tack. Yes, det här var en, vad ska man säga, teknisk genomgång från Janne där. Körmässigt, fantastisk skoter. Den här maskinen är så otroligt liten och nätt och fin. Alltså det är en vanlig stor snöskoter. Men när du står på den så är den liksom liten. Den är smal, liten. Jag har ju själv en hardcore från 2017 som vi har byggt om med konstens alla regler med sånt här heliumkit så att det är andra kåpor på den. Den är väldigt liten och nätt och allting sånt där. Den känns fläskig och fet jämförelsevis med en Catalyst. Det här är skoter som dödar eftermarknaden. Du kan inte ens köpa något bättre lyftbågar eller någonting till den här utan den här skoten är färdig från början. Riktigt pigg och peppig liten 600-motor. Som absolut jag tycker du borde prova till nästa år. Jag kan rekommendera den här. Riktigt schysst snöskoter på alla sätt och vis. Mm. Så är det. Ha, då så. Återigen. Pokerun 24-26 mars. Gå in på snorade.se. Ta reda på allt om vårt evenemang där. Då ska vi träffas och dricka. Vi ska träffas och åka snöskoter. Sen ska vi dricka öl. Och ha trevligt och kul och ha världens schysstaste afterskoter med liveband, mat, dryck, solsken. Kommer det bli skitmysigt. Då kan vi rå om varandra lite sådär tycker jag. Minsann. Bra! Vi kör väl på här för fulla muggar med allting här under våren. Jag vet faktiskt inte ens hur många program vi ska släppa till. Det där gör vi lite som vi känner. Vi ska presentera lite nya skoter i alla fall. Det är det vi ska göra. Får vi se hur det går. Bra! Ska vi säga så? Ja, det gör vi. Välkomna nästa vecka. Morsning! Programmet presenteras av Articat Kubik Pokerun Sälen och hotellet vid fjället.